vatten upp 150. Håll vänster över krön, 60. Vänster 4 över krön, 60. Kort vänster 4 minus, 40. Och höger 2 minus. Här har du vänster 4. Och höger 2 här framme. Och vänster 2. Höger 1 plus smalt 50. Och vänster, kort vänster 1 slip. Till höger 4 minus. Till hårnål vänster smalt 150. Höger 1 plus slip och halv långt in. Lyft. Oj förlåt. 150 här. Lyft 120. Och höger 3 plus 100. Vänster 2. Till höger 4, 80. Höger 3, 40. Och vänster 4 plus. Till höger 4 plus, 40. Höger 4, 60. Och höger 4, 80. Och vänster 2 plus. Här stämmer det dåligt. Vänster 2 plus. Höger 6 till vänster 6 över sprätt. Och vänster 6. Och höger 6, 30. Vänster 4 plus 50. Och höger 1 plus 40. Trippelvarning. Hårnål höger med lucka. Vänster 2 nu på till 1 minus. Vänster 80. Bra Lars. Vänster 1 plus slip. Nej, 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 nej. Höger 4 minus smalt. 100. Vänster 6, dubbelvarning ner. Krön 50 och sen vänster 1 minus, mycket trångt. Till höger 6, asfalt 120. Vänster 1, smalt